Sí, está mal, pero no. Ya, bro. Kör vi fast det där? Kör vi fucking fast det där?
Lägg dig dit också. Ja, tajt. Ja, nu är du och pissar. Ja, där, jag tar tag i hakan. Lyft i pannan. Lyft i pannan, så är jag. Sträck ut honom. Håll fötterna där. Lyft i pannan, Olof. Lyft i pannan, så ja, där, ja. Lyft i pannan. Och så drar du. Lyft i pannan, sträck ut honom. Lyft upp pannan. Och vad är det? Olof, kom! Tack för det.